Att använda historia handlar om vad vi gör med den historiska kunskapen. Det intressanta är i vilket syfte och vilket sammanhang historien används. Historiker och arkeologer strävar att använda historiskt källmaterial på ett vetenskapligt sätt för att förstå och förklara den förflutna verkligheten som den var. De använder därför historia vetenskapligt. Historia kan också användas av andra grupper, på andra sätt och i andra syften, Historia kan exempelvis användas politiskt av olika partier, grupperingar eller individer för att visa på hur bra eller dåligt det tycker att någonting i samtiden är, jämfört med en historisk period. Syftet då är att det ska få människor att tilltalas av behovet av den framförda politiken. Det är då viktigt att ifrågasätta ifall det förflutna och samtiden verkligen är så lika att sådana direkta jämförelser kan göras. Ett annat sätt att använda historia står så kallade släktforskare för. Många människor i Sverige sysslar med att på sin fritid forska i arkiven om sina familjers och släkters förflutna. Det kan då sägas använda det historiska källmaterialet för att försöka förstå sin livssituation och varifrån det kommer. Det är deras identitet, deras självbild som är drivkraften. Vidare finns det företag inom filmindustrin, dataspelsindustrin och bokindustrin som använder historia som underlag för att göra till exempel filmer, tv-serier, dataspel och romaner i historiska miljöer. De använder då historia för att underhålla och tjäna pengar. Detta är bara några exempel på hur historia kan användas. Historia kan alltså användas på många fler sätt och i många fler sammanhang och syften.